Så, hallå allihopa igen. Vi är live som vanligt den här veckan. Lite märkligt på lite ovanligt sätt kan man väl säga. Vi är igång med intervjuer med Piratpartiets olika kandidater. Jag tror vi är inne på kandidat nummer 4. Vill jag säga, jag kommer fortsätta imorgon och förhoppningsvis hela nästa vecka faktiskt. Men med det, jag är ledsen när jag sitter i mina solglasögon som vanligt, för skärmarna är så jäkla ljusa och då ser jag bättre. Men, jo, välkommen Jakob. Vad kul att ha dig här. Tackar. Super. Jo, och så jag tänkte, alltså, vi kommer väl gå igenom ungefär samma frågor som tidigare. Och är det något så här, är det något som du bara känner att du vill säga, så avbryt och flytta iväg någonting. Det är inga som helst problem med det. Bra. Ja, nej, det är ju du stackars eventuellt MSC här som får lida med oreda i samtalet, men jag tror att det kommer gå bra. Jag tänkte väl börja med att fråga precis samma sak som vi har frågat lite grann tidigare, och det är ju lite av en viktig fråga. Vem är du och var är du valbar, kanske man kan ställa den frågan. Yes. Men mitt namn då är Jakob Sinclair. Jag är förbundsordförande för Ung Pirat, vilket är Piratpartiets ungdomsförbund. Jag ställer upp i valet i Lunds kommun, Region Skåne och till riksdagen. Så att jag är valbar på de tre nivåerna. På riksdagslistan för Piratpartiet så är jag på andra plats. Utöver politiken så pluggar jag till civilingenjör datateknik här nere i Lund. Kort om mig. Okej. Vad bra. Så om man får fråga så här, nu vet jag ju också du ju liksom ska bli invald i alla tre grejerna. Är det någonting så här, vad om du fick välja? Hade du ju... Det är faktiskt en bra fråga. Jag tror ju, alltså, drömmen hade ju varit riksdagen. Sen så är ju riksdagen det här valet inte jättetroligt. Så det här valet så skulle kommun nog kännas bäst. Ja, nej men precis. Och du är ju alltså nere i Lund då. Det är ju något av, som vi sa tidigare, lite av ett piratfäste. Mm. Får jag fråga, kanske beroende, det här är lite en curveball. Vad krävs för att man ska komma in med mandat i Lund? Jag tror när vi har kollat tidigare val så krävs lite över 2%, och jag tror det är ungefär lite över 2000 röster som krävs då, totala röster. 2000 röster? Mm. Ja, det är ju inte omöjligt egentligen. Nej, och jag tror ju i Lund totalt, ifall jag minns rätt, så finns det 93 000 röstberättigade. Ja. Ja, det är inte så många. Så. Nej, alltså det är ju definitivt görbart, och det är ju det som, varför det är så viktigt att vi satsar på kommunvalen, är ju för att det är ju, alltså, det är inte så mycket som egentligen krävs för att komma in i en kommun. Särskilt om man jämför med riksdagen, där det är verkligen, alltså, när du kommer upp till hela befolkningen så är det ju otroliga nummer du måste komma upp i. Mm. Men i en kommun så är det är begränsat geografiskt, så att det är ju ett litet geografiskt område. Det räcker ju med att du har, 10-20 stycken aktiva där, för att verkligen dra en jättebra kampanj. Mm. Nej, men precis. Men vad bra. Om vi börjar liksom nere i det lokala då, för alla lundabor där ute, alla 10 000 som tittar på PTV just nu. nej, men vi har faktiskt våra huvudtittarområden är ju Lund och Norrland och sen Stockholm. Alltså. Men vad är det liksom, om du fick nämna tre saker som är de grejerna som är viktigast lokalt, vad skulle det vara för någonting? I Lunds så har vi definitivt bostadsfrågan. Vi har en stor bostadsbrist här, framförallt för studenter, men också folk som är nyexaminerade. Ja. Sen så har vi ju, det offentliga och förvaltning av det. Det är allt från transparens till ökad insyn, men också ökad deltagande i det lokala. Mm. Sen så är det ju såklart skolfrågan är ju en klassisk kommunfråga. Och där tittar vi ju mycket på, vad är det för så här... Vad är det för mjukvara som används inom det offentliga, inom skolan? Vad kan vi förbättra?
är det någonting som strider mot GDPR till exempel. Jag har för mig att, att det används väldigt mycket Google-produkter i skolan. Så att, i Helsingör i Danmark nyligen så kom det ju, vad heter det, deras motsvarighet till integritetsskyddsmyndigheten kom ju fram till att vad heter det, nu glömde jag bort vad Google-datorerna heter, men Google Workplace etc. de strider ju mot GDPR. Så att det är ju till exempel en viktig fråga för oss. Ja, nej, men precis. Ja, det finns ju så mycket som sparas på stora amerikanska servrar nu för tiden, så kan man ju säga också. Jag tänkte, men om vi stannar lite grann i husmarknaden, för jag känner här är ju någonting som jag tror nästan alla känner igen. Jag tror inte riktigt man bor någonstans i Sverige och är ung idag utan att förstå att det där livet som föräldrarna hade, det kan man ju glömma liksom. Och en av de stora frågorna där är ju just husmarknaden. Vad har PP för lösningar på husmarknaden? Hur ska man se till så att det faktiskt byggs mer? Eller vad och andra lösningar? Jag tror mycket just i Lunds kommun där vi kan lösa på lokal nivå är ju att styrande koalitionen som kallas Lunda kvintetten har ju ett väldigt NIMBY-parti, Not in my backyard. Det innebär att de har varit väldigt emot att till exempel bygga ut inne i stadskärnan etc. utan de vill bevara Lund som det är just nu. Detta innebär ju dock att det är många nya byggnadsprojekt etc. upprustning av befintliga byggnader och sånt som helt stoppas av kommunen. Och detta är ju en sak som är jätteonödigt när man har en sån stor bostadsbrist och när det är så många som vill flytta till Lund. Så att det är ju en otrolig potential som kastas bort på grund av att man inte vill röra stadskärnan någonting. Och där så kan vi ju komma in som ett parti som verkligen står med, nej, vi vill faktiskt utveckla stadskärnan. Vi vill att faktiskt fler bostäder och byggs här och att vi bygger mer på höjden. Ja, nej men precis. Finns det områden att bygga utanför också? Eller om man skulle också tänka sig lite mer så här lagligt, finns det någonting man kan förändra för att göra det bättre och enklare att bygga? Ja, det som är ju att såklart så kan man ju bygga ut. Men i Lund så finns det väldigt mycket åkermark. Och det finns väldigt mycket bra åkermark som man vill helst undvika att bygga ut på den här åkermarken. Och det här NIMBY-partiet har satt stopp för mycket av utbyggnaden för att de vill inte bygga ut något mer i stadskärnan eller det befintliga. Men de vill inte heller bygga ut på åkermarken. Vilket innebär att områdena där man faktiskt kan bygga utåt blir väldigt smala. Det räcker inte för att komma upp i efterfrågan. Ifall man inte vill bygga ut på åkermarken så måste man ju börja bygga uppåt egentligen. Nej, men precis. Finns det områden i Lund där det har byggts relativt nyligen? Liksom, vad är den senaste stora byggnationen som man gjorde? Kanske är en bra fråga. Det finns ett område som heter Brunnshög där det har byggts ut väldigt mycket nyligen. Och det är som ett nytt bostadsområde. En stor del av det här området är ju att Lund fick ju hyfsat nyligen spårvagnar och en spårvagnslinje. Och den här spårvagnslinjen går ju till de här nya forskningsanläggningarna som byggs i Lund av EU-pengar. Och den här spårvagnslinjen då, det är den som går igenom det här nya Brunnshögområdet. Okay. Så tanken har ju då varit att man bygger ett nytt bostadsområde där spårvagnen går. Alltså, det är ju väldigt rimligt. Men det är också det här NIMBY-partiet för nya Lund. Lite ironiskt namn tycker jag, men ja, verkligen. De blev invalda i kommunfullmäktige för att de var emot spårvagnen, de var emot hela allt det här. Så ifall de hade kommit till makten tidigare så hade de ju troligtvis satt stopp för det här också. Precis. Vad tror du krävs? Jag menar, det här är ju liksom ett problem som finns lite överallt. Det finns ju många så här liknande grejer också. Alltså också sen när det väl byggs så byggs det ju liksom inte därför att just byggföretagen bygger inte. Det finns inget riktigt ordentligt sätt att ställa krav på den, eller man gör inte det.
Och sen när det väl byggs, så byggs det bara lägenheter för investerare. Det byggs egentligen inte lägenheter för de som faktiskt... Dels inte lägenheter för familjerna som kanske skulle behöva flytta in någon annanstans än nu, ut ur studentlägenheter. Utan mer investeringslägenheter. Svindyra ätter brukar det röra sig om som sen ska hyras ut. Finns det några krav där som ni skulle vilja ställa på nya bostäder och hur de byggs? Jag tror definitivt att det finns olika krav man skulle kunna ställa. Alltså till exempel ställa krav på hyresrätter, eller att LKF som är kommunens bolag får i uppgift att bygga ännu mer bostäder. Men det är också någonting, en väldigt piratfråga i det här med bostäder, tycker jag, är ju att vi står ju väldigt mycket för en deltagarkultur, att vi vill att folk ska vara delaktiga. Och ett jättebra exempel är ju studentbostäder, för i Lund så hanteras det av AF Bostäder, som är akademiska föreningen, som ska styras av studenter. Problemet är ju, eller problemet har varit lite, att de har varit lite i blåsväder, för att AF Bostäder kanske, det är många studenter som inte alls håller med om deras planer och hur de har gjort olika saker. De har varit i strid med hyresgästföreningen om hyreshöjningar etc. Som studenter inte har tyckt om väldigt mycket. Och det här är ju ett jättebra exempel med att det finns en stiftelse, en enhet som är villig att bygga bostäder för studenter, som ska styras av studenter. Men på grund av att deltagandet har varit bristande i det här, så känner studenter fortfarande att de bygger inte för oss. Nej, har det liksom blivit lite hijackat på något sätt från studenter, eller är det liksom långt av studenter som inte riktigt bryr sig, eller som inte blir invalda, eller som inte, eller vad är det som kan ha lett till det? Det är väldigt intressant. Jag har inte varit själv superinsatt. Vad jag har hört så har det varit en blandning av saker. Dels att lite hijackande av, av AF Bostäder själva, att de hellre vill se tjänstemännen, studenter, sitta i styrelsen etc. Men också så tror jag det har varit brist på deltagande, men jag tror också det har mycket med organisationsstrukturen, med akademiska föreningen och hur folk blir valda till AF Bostäders styrelse etc. Jag tror det finns ett problem på många nivåer, men i slutändan så leder det ju till att studenter har nog inte så bra koll på hur AF Bostäder styrs, etc. Och därför så blir deltagandet väldigt lågt. Nej, det är ju ett problem. Det är ju något man ser över hela samhället. Det är ju lite grann bolagifieringen över både myndigheter men även olika organisationer. Man ska ta in experter som ska göra det effektivt och öka vinsten. Och det är som att allting har blivit aktiebolag även när det inte är det. Precis, men det här är väl egentligen att bara återväcka på många sätt, återväcka det intresset, och sen är det ju en lång, lång, lång strid för att få bort folk som inte ska vara där, antar jag. Och det är ju just såna här typer av frågor, att det här är inte någonting som kanske löst direkt av lokalpolitiken i kommunen, men det är ju såna här frågor som intresserar mig väldigt mycket och som jag är väldigt intresserad av att driva på kommunnivå också. Inte specifikt att fixa just med AF Bostäder, men jag tycker ju att deltagandet i samhället i stort är extremt viktigt, och en viktig pusselbit av det är ju civilsamhället. Och där tycker jag att Lunds kommun hade kunnat göra mycket mer för att faktiskt stötta föreningar, lokalföreningar, men också civilsamhället i stort. Och då är det inte bara ge mer bidrag eller i ren pengarform, utan jag tycker att det finns en väldigt brist på möteslokaler etc. här i Lund. Nej, det är ju Sverige är ju ett fantastiskt gammalt föreningsland, men som du säger så krävs det ju verkligen politiker som är beredda att stötta det och förklara och ge förutsättningar för människor att faktiskt organisera sig. För att det är ju liksom på något sätt det är ju en konstant kamp mellan de som går in bara för att göra en personlig vinning och människor som faktiskt bryr sig om det där. Och försvinner den ena delen så då får man ju då blir det som det blir. Jag tänkte,
Du pratade lite om, jag tänkte vi skulle kunna göra sin, och nu är vi fortfarande på en slags lokal nivå här, men du kan ju lyfta det lite som du vill. Det var en annan fråga du tog upp där som handlade just om transparens, som blir väldigt länkat till det här, därför att det är ju viktigt naturligtvis också. För att det, en del i att faktiskt organisera sig är ju kanske viktigt att förstå hur illa saker är. Jag kommer faktiskt ihåg det, jag satt och pratade med min... bara en liten sån anekdot här på tal om det. Jag satt och pratade med min brorsa angående energipolitiken i Sverige. Och han bara, men det kan ju inte vara så att de bara ljuger. Du vet. Och man bara, jo. Det kan nog vara så. Men jag tror många lever i det att, nej men det kan inte vara så. Det måste vara någon så här, du vet, medelväg liksom på något sätt. Det kan inte vara så. Jag tänkte... just det där och in i då liksom transparensen. Hur får man ut information om det här? Och hur ser man till så att det någonstans blir så att folk kan få reda på saker? Om både om vad som händer och att man undviker den här typen av lägen. Jag var ju på ett väldigt intressant panel i Almedalen av Journalistförbundet som precis pratade om offentlighetsprincipen och hur den fungerar idag. Mm. För att en sak vi gör väldigt mycket här i Sverige är att vi gömmer oss bakom offentlighetsprincipen med att vi har offentlighetsprincipen, det här är offentliga handlingar, vi har jättebra insyn etc. Problemet är ju att de flesta vet nog inte hur illa det är när man faktiskt försöker begära ut handlingar. Och Journalistförbundet gick väldigt mycket in på det, att för journalister som det är enklare för än privatpersoner, för de har generellt bättre koll på lagar, regler etc. Hur man ska framföra sig etc. Även för dem så är det jättesvårt ibland att få ut handlingar av framförallt kommuner, regioner etc. Och det finns väldigt många exempel på, ja men så här, det finns en chef inne i en kommun som sitter och jag raderar alla mina mejl så fort jag har skickat dem, för att då kan de ju inte begära ut det. Exakt. Jag menar, det där är ju standard nu i myndigheter att man gör så, sen Dan Eliasson liksom. Ja, och det här är ju någonting som, alltså i många fall så är det ju direkt kriminellt att göra sånt här, men det är ju i princip ingen som vill bli fälld för det. Och det här är ju ett jättestort problem vi har i Sverige med offentlighetsprincipen, är ju att den fungerar ju väldigt dåligt. Den fungerar på papper. Ja, och här så krävs det ju politiker som dels kräver ut ansvar av tjänstemännen, för vi har inte tjänstemannaansvar på samma sätt längre i Sverige. Det krävs invalda politiker som man säger kan införa regler om det här. Men också att man bygger upp en kultur kring det här med att, ja men, vad heter det, ifall du jobbar till exempel inom kommunen, då ska du vara medveten om att ifall någon begär ut handlingar av dig, så dels har du rätt att lämna ut handlingar, men dels också att du faktiskt ska göra det. Och jag tror det här är ju väldigt viktigt, man säger, att bygga den här kulturen. Och det är inget annat parti som riktigt driver det här. Och det är där jag ser Piratpartiet som väldigt unikt, med att det ändå, alltså, även ifall nog många skulle hålla med oss när man tar upp det här, så är det vi som driver just det här med att, ja, men vi måste bygga en ny kultur. Offentlighetsprincipen som den ser ut idag håller inte. Nej, men precis. Nej, men det är ju inte, det är ju väldigt lite politisk vinning i att driva antikorruption. Så det är inte så många politiska partier som verkar vara så intresserade av att ställa sig själva till svars. Liksom. Jag tänkte mer så här, ja, naturligtvis en intern kultur. Men om man säger så här, det finns ju massa tekniska lösningar på hur man skulle kunna öka transparensen. Och på många sätt säkerställa den också. Finns det, har du några tankar kring det? Ja, och mycket av det här när man kallas ju för öppen data, att man publicerar informationen offentligt, till exempel genom olika API:er som annan mjukvara kan anropa för att hämta den här informationen. Och jag skulle gärna vilja se många fler sådana system här i Sverige. Alltså både på nationell men också region- och kommunnivå. Och när det gäller så här internationellt i mätningar etc. så är Sverige väldigt medelmåttigt när det gäller just öppen data. Och då kommer vi tillbaka till lite det här med att man har gömt sig lite bakom offentlighetsprincipen. Men en stor fördel med den här öppen data är ju att
du behöver inte gå igenom en person för att begära ut det här, utan du kan automatiskt hämta den här informationen. Så att ifall, så länge man säger folk sköter sina jobb och matar in den här informationen på rätt ställen, så kommer den ju finnas tillgängligt automatiskt för alla. Nej, men för mycket av informationen finns ju. Jag kommer bara tänka på lite grann. Men annan del av informationen finns ju inte alls. Jag kommer att tänka på det när vi granskade Arbetsförmedlingen, så fick vi till slut så kom jag till deras statistikansvariga, och så bad jag bara få reda på då, hur många svetsare har ni utbildat under de här sista åren? Då sa han, den statistiken finns inte. Alltså man har ju till och med tagit bort, man har ingen aning om hur något följs upp eller hur någonting blir. Man har ingen aning. Det enda som man har är i stort sett hur många som finns på Arbetsförmedlingen och hur många som lämnade Arbetsförmedlingen. Det är de numren man har. Men i andra fall, det finns ju väldigt mycket data. Så det är kanske som du säger där, bara en blond blandning av att samla in det och skapa rutinerna för det. Men sen också se till så att man gör dem tillgängliga via API-er. Ja, men precis. Och det här är ju någonting som behöver ett så här, helhetsperspektiv. Alltså man behöver som ett helhetsgrepp på det och ta fram strategier med... Okej, ja, men ifall vi ska köpa in ett nytt IT-system till kommunen eller regionen etc. Vad är det, alltså så här, dels så måste man ju kolla på, man säger, vad finns det för krav från användarna, de som ska använda systemet. Hur vill de att ett perfekt system ska fungera? Men sen måste man ju också ha det här perspektivet med att vilken information är det vi samlar in, vilken information är det vi hanterar, är det möjligt att ha den här informationen öppet på något sätt, etc. Och det här är också en till sak just med digitaliseringen, är ju att det är inte riktigt så många andra som tänker på det här. Men för oss är det ju en extremt viktig fråga med hur data, information hanteras, etc. Nej, men jag menar, det ligger ju verkligen en dimension till där. Så alltså, fördelen är ju den som du påpekar. Det är naturligtvis att... vi har ju möjligheten att se till så att informationen är öppen och tillgänglig för medborgarna om vi är intresserade av att bygga rätt typer av system. Det är inte bara systemen, men det är ju naturligtvis en stor del av det. Vilket kanske också föranleder ett litet snack om, jag vet att PP kräver, men en av de viktiga delarna här är just öppen källkod och även... ha delar av de här öppen källkod. Hur ser du på det, och hur tror du rent praktiskt, eller vad är möjligheten för sådana, och hur skulle det kunna underlätta i arbetet, kanske framförallt med transparens men även bredare? Jag ser extremt positivt på det. Public code, eller public money, public code. Det finns en kampanj som gick ut på. Och att ha öppen källkod på många sätt. Dels så låser du inte ner dig till en leverantör. En utvecklare, leverantör. Det kan komma in andra folk som fortsätter det här projektet etc. Men en stor positiv sak med öppen källkod som jag ser är ju samarbetet mellan kommuner och regioner. Det är ju någonting som jag tycker har fungerat väldigt dåligt, framförallt på regionnivå. Där alla regioner är helt mana om att vi ska upphandla ett eget IT-system från grunden. Så att vi ska anpassa det precis efter oss. Problemet blir bara att helt plötsligt så har alla regioner egna system som fungerar alla på lite olika sätt. Och de har problem med att kommunicera med varandra. Vilket gör att i många fall så att när du till exempel flyttar över landet så kan du få problem med olika saker på grund av att det som fanns i den här journalen eller information om den här behandlingen du fick finns inte tillgänglig hos oss, etc. Nej. Jag tror också det hade varit mycket mer kostnadseffektivt att regionerna samarbetar om system, ett som stort öppet system, och sen anpassar man det lite själva till regionen då, men att man fortfarande har som samma grund. För då slipper man det här med att man hela tiden bygger ett nytt system från grunden. Som i sen kanske ändå inte fungerar så bra. Som man sen sitter i styrelseposter i bolagen som köper.
Nej, men precis. Så det är ju en enorm inlåsningseffekt där, som du säger. Även otaliga miljarder har ju gått till menlösa system som visar sig att de inte fungerar. Mm. Så, nej. Absolut. Det är ju någonstans, tycker jag, det är någon form av så här, det är nog kodens transparens också. Det är ju liksom fullföljandet av en total transparens är ju faktiskt att man ger koden, jag menar, dina pengar, din kod någonstans. Men också här kan du undersöka, vad köpte vi in? Är det här? Och vill du utveckla en sida som kollar på kommunens utgifter? Gör det, här är API-erna. Mm. Ja, men precis. Och jag tror ett jättebra exempel också är ju, eller en bra jämförelse är ju att ifall en kommun köpte in en byggnad, alltså av ett byggföretag, att okej, vi vill ha den här byggnaden, den ska byggas här. Och sen inser man efter kanske 10-20 år, ja men så här, vi vill utöka den här byggnaden. Och så, nej, du måste gå till samma byggföretag. Du kan inte upphandla av något annat byggföretag att ändra den här byggnaden. Mm. Och det är ju lite så man gör med kod och IT-system idag, att man köper in IT-system. Sen finns det som ingen möjlighet att ändra de här IT-systemen ifall du inte går tillbaka till leverantören som byggde eller alltså handhåller det här systemet. Mm. Nej, de jobbar ju med enorma inlåsningssystem och ofta känns det som att det är en enorm både korruption, alltså till slut blir det så att man måste se det som korruption, därför att det är enligt Beatrice Ask inte olagligt att vara dum eller korkad som Kristersson. Men det kanske borde vara det, liksom. Till slut blir det ju bara korruption. Men jag menar, det är väl också det där... Det krävs ju att man vet vad man handlar, om man ska handla något. Och det där tror jag väl också, som sagt, öppen källkod är bra. Därför att på något sätt så måste man tillhandahålla... Personen som ska ha det här eller underhålla själva kodbasen måste faktiskt vara någon som är nära en. Liksom, som ska se till så att det blir någonting. Men vad bra, det var lite om transparens. Jag kanske kommer tillbaka. Jag menar, den här frågan går ju igenom allting också. Så att, och jag vill bara gå lite på en tangent här just med när du nämner korruption. Och jag tycker att det du tar upp det där med att det i slutändan blir någon slags form av korruption är alltså jättebra exempel på hur vi ser på korruption här i Sverige. Med att jag läste en väldigt intressant intervju för ett tag sedan när det just handlade om korruption här i Sverige, och att vi har den här bilden av att ja, men korruption, det är när man mutar någon. Att ja, men så här, jag ger en pengamuta till dig. Men det finns så många andra former av korruption som egentligen inte alls är olagliga, men det är ju fortfarande olika former av korruption. Mm. Ja, och många av dem slutar ju i att någon får en stor summa pengar. Alltså det ska man ju inte heller sticka under stol. Det kanske inte är så att du får en briefcase full med 1000 lappsedlar. Även om jag föreställer mig att det säkert också har hänt. Så är det ju liksom... Det är ju alla tjänstemännen som jobbade med att få Facebook hit och ge dem 150 miljoner. Liksom sitter ju sen och jobbar för Facebook och politikerna hoppar in och ut och får jättefina stora bidrag. Och vi har ju politiker här i Sverige som inte ser något problem som helst med det. När man tillfrågar dem så tror de bara att det här är helt okej. Mm. Så att jag håller med där. Det finns en... Det är ett gigantiskt problem. Ja, alltså... Korruptionen i slutändan handlar ju om att folk gör saker för att få en personlig vinning av det. Men det behöver inte vara en direkt muta, utan det kan ju vara på längre sikt också. Mm. Nej, absolut. Absolut. Jag tänkte... Kan vi dra lite... Jag vet att det står Reykjavik här i mina... I mina notes. Det kanske är lite transparency, eller transparens fast på ett, ska vi säga, kanske mer högre nivå. Det är ju, vad heter det, har ju pratat med några pirater i Reykjavik. Vi har ju, jag tror det är 2 eller 3 mandat i, alltså Reykjaviks kommunfullmäktige av de isländska piraterna. Och jag tror det är typ, jag kanske egentligen inte borde bara gissa så här live, men det är typ cirka 25 mandat totalt i kommunen. Så att det är ju en hyfsat stor andel, även om det är väldigt få egentligen. Mm. Och nu minns jag inte
Exakt. Det är riktigt, när jag förberedde och pratade om Reykjavik lite, men i Reykjavik så där slog de ju piraterna igenom också med alltså sina bostadsfrågor. Mm. Där, så att det är ju verkligen som att bostäder är ju en extremt viktig fråga för alltså dels väldigt många, men också på en sån här väldigt lokal nivå. Och det en av de första sakerna piraterna fixade i Reykjavik var ju att det var ett stort byggprojekt som kommunen hade beställt, och piraterna såg ju till att det faktiskt fanns väldigt detaljerad ekonomisk redovisning av det här projektet som var helt öppet. Och det är ju en sån här, det är ju en väldigt så här stor man säger stor sak som piraterna åstadkom just när det gäller transparens, men det är ju också kopplat till bostadsfrågan lite. Mm. Ja, vi kommer väl tillbaka till att transparens flyter ju som igenom, insynen flyter ju igenom som alla frågor på olika sätt. Ja, nej, precis. Exakt, och jag tror det är ju värt att nämna, nu förutsätter jag att det är en del pirater som tittar, men det är kanske, alla vet väl kanske inte det, att piraterna är väldigt stora internationellt, alltså stora och stora, men har många mandat i Tyskland, Tjeckland och Island kanske framförallt. Jag tänkte, ska vi gå över till, så vi har bostäder som är en stor puck och transparent som en annan, och jag håller verkligen med, och sen så är det ju faktiskt verkligen en tredje. Drug. Knark. Bajs. Knarket. Knark är bajs. Mm. Den förstör svenska ungdomen. Mm. Så Tjeckland. Okej. Okay. Ja, nej, men vad vill Piratpartiet eller, och kanske du göra i de frågorna, och kanske på vilket sätt, om man, du kanske kan försöka dela in det, vad kan man göra lokalt, vad kan man göra regionalt och vad kan man göra nationellt? Man kan börja på det lokala. Kommuner är ofta de som har olika sorters program när det gäller stödboenden etc. Till vad heter det, folk som lider av missbruk. Så att i Lund till exempel så är det så att för att få en bostad av kommunen ifall du har missbruksproblem, är att du måste vara, vad heter det, helt fri från droger och måste ha varit det en eller två veckor eller något sånt där, vilket lite säger emot sig själv, för det är som att du har ett missbruksproblem men du måste liksom bli av med missbruket för att du ska få hjälp med en bostad, vilket vi tycker är helt bakvänt. Så här så vill vi köra på en housing first policy, vilket innebär att du behöver inte vara alltså ren från droger, utan du kan få en bostad och stöd innan det. Och sen ifall man hoppar upp en nivå på regionnivån, så är det ju, vad heter det, sjukvården, och där så finns det ju bland annat det här med sprututbyte, att du kan komma in, vad heter det, lämna in sprutor som du har tagit, och i utbyte så får du rena sprutor då. Och det här är ju någonting vi tycker är jättepositivt, för att det här är ju någonting som minskar att sjukdomar sprids bland, vad heter det, missbrukare eller drogbrukare. Det är också någonting som, vad heter det, även ifall det inte hjälper just med missbruket i stunden, så är det ju någonting som hjälper på alltså längre håll. Det är ju, vad säger, håller upp hälsan hos folk. Och det finns sprututbytesprogram i Skåne. Dock så vill vi expandera dem så att det finns på fler platser. Men också att det finns inte anonymt sprututbyte. Utan när du kommer in så måste du uppge namn. Och det här är för att sjukvården då ska göra uppföljning. Då kan de se, ja, men, hur många gånger du kommer in för att och kan intervjua dig om din situation och hur det är i livet och sånt just nu. Problemet med det här är ju att väldigt många som lider av missbruk är ju väldigt rädda för att polisen ska få reda på det här och att polisen börjar gå efter dem. Och det här är ju någonting som vi inte tycker alls är bra. Vi tycker ju att folk ska inte behöva känna sig rädda för att gå till ett sprututbyte. Nej. Så att vi vill återinföra anonymt sprututbyte. Och sen på nationell nivå då. Ja, där handlar det ju om en avkriminalisering. Och det här, man säger, det här som egentligen ligger till grund för det som vi vill på kommun- och regionnivå då. Vi vill avkriminalisera, vad heter det, bruk av droger för att
Vi vill inte att missbrukare ska straffas, utan vi vill ju att de ska få vård och börja må bättre. Vi vill ju att folk ska lida så lite som möjligt. Och att straffa dem, alltså, det hjälper inte riktigt. Och vi ser ju också det i statistik att Sverige har ju en väldigt nolltolerans mot droger och relativt hårda straff för drogbrukare. Trots det så har vi ju väldigt stora problem jämfört med många andra EU-länder just när det gäller droger och dödsfall av överdoser etc. Så att en avkriminalisering där är ju extremt viktigt, och vi vill även titta på att legalisera cannabis bland annat. Och det här är ju då för att gängen, de kriminella gängen, tjänar ju otroligt mycket pengar på att sälja olagliga droger då. Och ifall det enda stället att få tag på drogerna är den svarta marknaden, ja men då kommer ju folk köpa därifrån. Att legalisera cannabis tror vi inte skulle ha jättestora effekter på folkhälsan, med tanke på att vi till exempel säljer alkohol lagligt. Utan det här är ju någonting som jag tror kan vara extremt viktigt för att bryta inkomsten till de kriminella gängen. Nej, vad är det? Det är ju 6-7 gånger så många som dör av drogrelaterade dödsfall. Alltså, vi ligger ju extremt högt. Vi är näst sämst eller sämst i EU när det gäller dödsfall av överdoser per capita. Nej, man kan väl säga så här. Man behöver inte göra så jättemånga utredningar för att fastslå att Sveriges drogpolitik har varit katastrofal ur både kriminell så att säga synpunkt, och men kanske framför allt om man ska vara ärlig just ur det totala lidandet för väldigt många av de människor som hamnar i ett utanförskap som man aldrig kan få bryta i Sverige. Men definitivt. Bra. Precis. Imorgon kommer vi ju prata med Otto, så att det kommer väl vara ytterligare diskussioner om det där i detalj, kan jag tänka. Men det här är ju verkligen tre stora och ganska tydliga frågor som jag tror faktiskt de flesta människor egentligen verkligen bryr sig om. Jag tycker att det är så märkligt att det inte finns några andra partier som tar tag i de här frågorna i Sverige. För det finns ju verkligen internationellt nu, har ju verkligen börjat förändra sig. Och jag tror mycket har just också att göra med kulturen vi har haft kring droger här i Sverige. Och att det har ju varit en extremt kontroversiell fråga att ta upp just det här med, alltså bara ta upp det här med avkriminalisering har ju varit extremt kontroversiellt. Jag tror ju Vänsterpartiet har ju haft ganska länge i sitt partiprogram till exempel att de vill avkriminalisera. Men de har ju aldrig vågat driva den här frågan, så även ifall det har varit i partiprogrammet så har de ju aldrig, alltså de tar ju som aldrig upp det här i debatter eller liknande. De har ju aldrig pushat för den här frågan. Och det är ju just för att de ser väl att de kommer nog inte vinna så mycket på det. Nej, och sen bara igår så var ju deras partiledare ute och säger att det ska vara hårdare straff och hårdare kollar och mer grejer. Så att de är ju inte pålitliga i den här frågan längre överhuvudtaget. Nej. Tyvärr. På många sätt. Jag tycker det är så intressant också. Men om man tittar på de här tre frågorna så tycker jag att de på något sätt så tydligt visar vad Sverige på något sätt är. Alltså så här, ett... Vi är extremt auktoritetstrogna. Vi tror inte att de kan vara korrupta. Det är ju omöjligt. Inte i Sverige. Där folk... Här ljuger väl ingen. Vem skulle tjäna någonting på det? Korruption finns inte i Sverige. Det händer i andra länder. Det händer i de här bananrepublikerna. Jag tycker det är så roligt också. Om en minister hade förstört 10 000 mejl efter att ha varit polisutredd. Det hade ju varit så här en nyhet. Man hade kunnat tänka sig att man läser den från Brasilien och man bara... Såklart. Men här i Sverige är det bara nej. Det är ingen stor nyhet. Folk kan inte, jag tror inte man kan föreställa sig liksom, att det händer. Jag tror att det är så svårt. Men sen också att man behandlar människor som är utsatta så fruktansvärt illa och vill fortsätta behandla dem illa. Alltså just det att man ska bestraffa människor som på olika sätt har hamnat snett i livet. Det är liksom, det finns en slags grundpelare där i att liksom
lyd uppåt och piska neråt. Liksom en slags grej där. Jag tänkte, vi ska se här, jag har min lilla lista på grejer. Vi har också... ja, men vi skulle kunna hoppa över till det här faktiskt lite grann. Om du fick välja... Nu har vi pratat om tre saker. Om du fick välja en av dem som du specifikt... Liksom, om du kom in någonstans... oavsett var lite grann. Och så fanns det bara en... Du kunde förändra en sak, liksom. Vad hade det varit? Eller du kunde lägga din tid på bara en grej. Jag tror ju mycket för mig hade handlat om förvaltningen och insynen, transparensen. Jag tror jag glömde säga det i början, men jag är också demokratipolitiskt talesperson för Piratpartiet. Så jag brinner ju väldigt mycket för de här demokratifrågorna. Ja, nej men precis. Och lite ironiskt nog, det är svårt att lösa andra problem så länge det är så korrupt. Alltså det blir ju en slags... Det är svårt att få någonting att hända om vi inte kan lösa det problemet först. Hur vet man att du inte går att bli korrupt då sen? När du sitter där? Ja, alltså det är ju någonting... Alltså så här, det är inte någonting folk så här direkt kan... Så här bara, oj, han kommer aldrig bli korrupt eller sånt. Alltså det är ju inte någonting man kan veta så. Utan det jag tror egentligen det bästa vi kan göra själva är ju att vi försöker själva leva upp till våra ord. Och där tycker jag ju att vi gör ändå ett hyfsat bra jobb inom både partiet men också Ung Pirat. Att vi försöker vara hyfsat öppna med hur vi jobbar, vilka beslut styrelsen tar, våra budgeter ligger till exempel offentliga, alltså öppna. Så att man kan ju, alltså så här, till exempel Unprat, där kan man ju gå in och kolla i vårt dokumentarkiv. Man kan ju kolla alla ekonomiska redovisningar, hela vår budget etc. Man kan ju kolla alla våra styrelseprotokoll och liknande. Och jag tror egentligen, det är väl egentligen det sättet alltså, vi får leva efter. För ifall vi själva lever som upp till det här, vi försöker ställa krav på andra politiker, ja men då har vi ju som samma system. Poängen med våra förslag är ju att motverka korruptionen genom att göra det otroligt svårt. Och att följa det här arbetssättet själva är ju ett sätt att garantera också för oss att vi inte går att bli korrupta på samma sätt. Men sen är det ju som så här, alltså man kan göra som vet inte ifall det är jättebra att säga det här egentligen, men man kan ju som aldrig lita på en person, en individ helt så här, helt och hållet. Nej men så är det ju. Så man kan ju säga att alla har sitt pris. Så att ja, nej, precis. Man får hoppas att man är en organisation som hela tiden håller den ärlig. Liksom. Och lite som du säger, så länge... Det är väldigt viktigt att bygga in transparensen först i det man själv gör. För annars kommer den korrumperas, helt enkelt. Det finns inget annat... Det kommer hända. Och jag tycker ju också så här att... även ifall vi... vi inte jobbade på det här sättet alls så här, att vi inte var öppna alls med hur vi jobbade och sånt, då tycker jag ju att vi hade ju varit extremt, det hade ju varit väldigt mycket hyckleri om det hela, att vi vill ställa det här kravet på andra, men internt, nej, då behöver vi inte jobba så. Alltså, det här med transparens och insyn är ju inte någonting som bara gäller invalda politiker, utan jag tycker ju att det ska gälla fler saker också, alltså allt från organisationer till myndigheter till företag, alltså insynen är ju extremt viktig. Precis. Jag tänkte också ställa en sån här liten klurig fråga. Alltså det, så här, vi har ju sagt det till de som tittar. Det är ganska mycket som faktiskt händer inom Piratpartiet. Om man nu inte tänkt på det. Vi har ju som sagt inte pratat om piratkopiering en annan gång här. Och faktiskt egentligen inte copyright reform heller, vilket faktiskt är ändå en grej. Men det här är ju verkligen tre saker som är mycket, mycket, mycket bredare. Och Piratpartiet har jobbat mycket för att bredda sin politik. Sen för, jag menar, om du skulle se tillbaka på dina egna... Jag vet inte om man ska säga sen förra valet, för jag vet inte riktigt när du gick med. Men vad är det du själv skulle säga är den så här största förändringen i PP sen förra valet? Och kanske något som du är mest stolt över? Uh.
Jag gick ju med i partiet 2017 och blev aktiv kring riksdagsvalet 2018. Så jag var ju med i förra riksdagsvalet då. Mm. Och det hade ju, då hade ju det arbetet börjat redan lite grann, det här med att, ja men dels, man hade ju som skrotat all sin sakpolitik man hade haft tidigare och börjat om från nytt lite med de här sakpolitiska programmen etc. som har arbetats vidare. Och var frågan vad jag känner mig som mest stolt över, eller? Ja, eller kanske något som du tycker är värt att lyfta fram eller sådär, som har hänt sedan dess. Nej, men jag tror att en extremt viktig sak var ju det nya principprogrammet. Jag tror ju det nya principprogrammet, och för att förklara lite principprogram och vad det är för någonting, är att inom partiet då så har vi ett principprogram som beskriver vår ideologi, våra värderingar och hur vi tänker som pirater. Och tanken är ju då att det här principprogrammet är någonting som alla kan ställa sig bakom. Och sen så ska sakpolitiken bygga på det här. Så att alla kanske inte håller med i exakt alla sakpolitiska frågor. Men allting bygger ju på principprogrammet, och som alla, vad säger jag, när de blir medlemmar säger ja att ja, men det här går vi med på. Mm. Och jag tror arbetet med det nya principprogrammet har varit otroligt viktigt. Och där så har ju Mattias Rubensson var ju den som, personen som drog väldigt mycket i det. Jag tror att det nya principprogrammet är ju mycket mer välutvecklat och mycket mer genomtänkt. Och det är det här nya principprogrammet som har låtit oss bredda oss, men också göra det på rätt sätt, så att säga. Att Piratpartiet har ju haft ganska bred politik även i tidigare val. Problemet där har ju varit att det har varit väldigt spritt och det har varit väldigt spretigt etc. Så att det är ju någonting som jag har varit otroligt, man säger, stolt och glad över. Det nya principprogrammet och arbetet som har hänt med nya politiken sedan dess. Alltså, det har ju varit en otrolig utveckling som har skett på, på den fronten. Är det något du... vi börjar närma oss en timme här. Jag tänkte... är det något sånt här område som du själv skulle vilja bara nämna eller prata om? Eller har du kanske någon uppmaning till folk som ska gå och rösta och sådär, eller vad man kan tänka på? Jag kan ju ta upp en, man säger, rätt vanlig sak som folk brukar säga när man pratar med väljare på stan etc. Är ju, är det inte en bortkastad röst att rösta på Piratpartiet, alltså ett mindre parti som inte kommer in någonstans? Kastar jag inte bort min röst ifall jag röstar på er i riksdagsvalet till exempel? Och där så tycker jag att det är väldigt viktigt att poängtera att nej, du kastar inte bort din röst genom att rösta på oss. Dels så är det ju, det finns ju två sätt att kolla lite på det här. Men dels så har vi ju det här med att valstatistiken. Ifall folk ser att vi börjar få mer och mer röster val efter val, så kommer det ju, sätta igång en rörelse som kan bygga på det, som, får mer stöd över tid. Men sen är också det här, just när det gäller att bortkasta röst, att du inte påverkar valet någonting. Och din individuella röst hade troligtvis inte påverkat valresultatet oavsett vad du hade röstat på. Att oavsett ifall du hade röstat på Socialdemokraterna eller Moderaterna, så hade det nog inte gjort någon skillnad i mandaten. De hade ju troligtvis fortfarande fått lika många mandat ifall det bara skiljer en röst. Det som är speciellt med röstandet är ju att det är kollektivt. Det är ju samlingen av röster. Och det här så kan du ju påverka på otroligt många sätt genom att, du själv har ju bara en röst, men du kan ju påverka vad andra runt omkring dig röstar på. Och det här är ju någonting som är otroligt viktigt att tänka på, att nej, det är inte en bortkastad röst att rösta på Piratpartiet. Jag tänkte, vi har fått några frågor från chatten. Det är en jag tänker kanske mest bara bortse från. Men det är en annan som jag tänkte, som just Saragon frågar. Legala droger och nikotinprodukter smugglas ju och säljs ju av organiserad brottslighet mer. Finns det underlag för påstånd att inkomsterna skulle minska vid legalisering? Ja, ifall man kollar på andra länder. Jag tror till exempel ifall man kollar på Kanada, som har legaliserat cannabis,
Så ja, det pågår ju fortfarande en svart marknad där. Men, vad heter det? Man ser ju att den legala marknaden har ju börjat utkonkurrera den svarta marknaden. Och det är inte heller så konstigt när man tänker efter. För att folk vill ju hellre gå och köpa någonting, till exempel på Systembolaget, än att gå till, vad heter det, en person som säljer sprit ur bakluckan. Alltså, det är ju mycket smidigare och man vet vad man får när man köper på Systembolaget. Vilket kanske inte alltid är fallet när man köper, ja, men från bakluckan så att säga. Så att jag tror det finns hyfsat mycket stöd som pekar på det. Sen så ska man ju också så här, bara för att vi legaliserar cannabis så betyder det inte att gängen tappade all sin inkomst och helt plötsligt försvann gängen eller så. Alltså, vi ska inte låtsas om det, om att de kriminella gängen bara försvinner för det. Men jag tror fortfarande det är en väldigt viktig åtgärd och någonting som hade skadat dem väldigt mycket. Mm. Ja, det uppskattas ju att det är mellan 50-70% av deras inkomst är cannabis, en stor stor del av inkomsten. Men och tittar man på Kanada så tog det ju tid innan det blev bättre, för att det måste ju också vara billigare och bättre än gängen. Men det är ju precis som i Sverige nu också. Många klagar ju på vad dyrt systemet var man jämförde, men systemet är skitbilligt. Det är spännande nu hur billigt det har blivit om man jämför. Alltså även att åka handla i Europa ibland. Man bara, what? Systemet är ju grymt! Den legala cannabisvaran ligger på runt 70% i Kanada, exakt. Och jag tror ökningen, quote unquote, av cannabisanvändare, eller som naturligtvis sker eftersom folk vågar säga att de använder det också, alltså ska man komma ihåg, är ju betydligt mindre. Så att det är ju... Mm. Jag menar. Och det där kan vi terrorisera Otto med för frågor i detalj naturligtvis också. Jag vet inte om vi ska ta den andra frågan. Jag vill egentligen inte ställa några frågor på engelska. Den här snubben verkar ha lämnat hur som helst. Framförallt så rör den frågan ingenting i det svenska valet just nu. Det känns som en väldigt provocerande fråga. Jag har inte chatten öppen så jag kan inte ens läsa den. Nej, det är meningslöst. Jag tänkte... Ja... Nej, men jag menar, jag vet inte, jag har kanske inte så många frågor kvar här egentligen. Jag tror att vi har avhandlat det mesta. Är det någonting du känner att du själv... Du gav en bra uppmaning till folk som röstar också. Har du någonting annat? Är det något vi har missat? Bli prat.nu. Bli medlemmar direkt. Det är gratis. Det är nice. Ja, precis. Ja, det står ju faktiskt här uppe på skärmen också. Bli pirat.nu. Där kan man bli medlem. Och jag tror där finns det en viktig poäng i att vara med och påverka. Mm. Det... Och så här, lite grann, om man inte gillar Piratpartiet just, så var med i något annat parti. Ge in i politiken, för att det behövs människor som faktiskt... Man kan tyvärr inte lämna det åt de, vad ska vi säga, de som vill göra personlig vinning på politiken längre. Det kommer inte funka. Det är någonting jag kan ta upp lite själv, är ju att när jag blev medlem 2017, jag var ju helt inaktiv, alltså första året fram till riksdagsvalet 2018. Och i riksdagsvalet 2018, alltså typ det jag gjorde var ju bortsett bara typ sätta upp affischer och sånt. Alltså jag var ju inte aktivt med något så här internt arbete eller så. Och helt plötsligt så nu sitter jag som förbundsordförande för Ung Pirat, och det är ju alltså så här, det är inte någonting jag hade trott att jag skulle göra när jag blev medlem. Att vara med och påverka och alltså vara med i det här, alltså byggandet av ett parti och sånt. Alltså, det har ju varit otroligt givande för mig själv. Och det har ju varit extremt kul också. Jag har ju träffat väldigt många fantastiska personer som jag har fått chansen att arbeta med. Så att, alltså, jag är ju jätteglad över att jag gick med, men när jag blev medlem, jag hade ju inga planer alls på att jag skulle arbeta mig uppåt eller sånt, utan jag såg bara, det är gratis att bli medlem, ja men då kan jag bli det. Det var ju väldigt mycket så att jag, en stor uppmaning till alla att engagera er, det är väldigt kul. Men vad bra, det är en bra sista uppmaning och ett bra avslut för den här intervjun. Jag tror vi gör kanske som igår, Otto. Vad säger du? Att vi tar en timmes uppehåll så innan jag käkar någonting. Ja, jag har mat på väg också, så att det är lugnt. Sorry att jag kom för sent, men jag hade... Nej, det är helt okej.
Vi är tillbaka med ett sent PTV-avsnitt, precis som under gårdagen på den här kanalen. Då kan man få terrorisera oss med frågor om bland annat Israel och Palestina. Till exempel. Vi svarar så gärna så. Käblar, men att sitta och bråka med det på liksom... Det är en lite större fråga. Ja, vad bra! Grymt! Tack så jättemycket, Jakob. Tack alla i chatten och vi ses om nästan exakt en timme. Det håller aldrig. Hej då!